Ich sehe gut, dass die Zäune, kommen wir kurz wieder. Oj, kan du skjuta lite på skottet? Ja, det är duktigt till sen. Ja, det är så gott. Godnatt alla, godnatt stridsvagnen. Stänger jag av. Ja. Så gott. Jävla korn. Vad fan ligger och leker med stridsvagnen i sängen? Ja, okej. Okay.